är beredd att köra iväg. Vänta, jag ska också. Nej, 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 vad fan är det här? Vänta. Nu kör vi Linus. Nej, jag gör inte i. Nej. Nej. Jag bromsar. Jag kommer gå åt helvete nu när han kör. Nu kör vi. Go, go. Vi är i, just nu är vi köpte 10 och vi är i djungeln. Så nu rockar vi loss. Så nu har jag flyttat kameran också. Så nu kommer ni kunna se mitt HP längst upp till vänster. Åh jävlar. Du vet vad du ska vara. Nästa gång är min tur att köra. Kolla här. Bromsa! Ja men skryt. Ja men bromsa, fan jag trodde du skulle... Åh, shit. Lugnt. Åh, jävlar. Fan, han har snart... Åh, håll dig så där, Niklas. Ja, mitt längre vapen försvann ju. Jag måste ha mitt epic vapen. Bojag! Tog jag upp något bajsvapen? Åh oh, men du, det är tjock där. Hjälp mig. Nej du, jag skjuter med tjockan i huvudet. Du är bort den. Fan, Paul! What the fuck? Du sköt dig ner skitfort. Sköt med tjockan, du sköt med en liten pistol. Du bara... Så var det jag som dödade. Ja. Det var grejer. Yes. Det var smart val. Jag har bara bilen med mig. Men det går inte. Ja. Ser att bron är sönder. Va? Ja. Men det är skitligt. Jag kör ändå. Skit i allting då. Nej, inte allt. Men det är sant. Djungeln är jävligt rolig. Ja, det finns massa katt. Och kolla en husvagn. Mm. Ska vi flytta hit? Vadå? Åh! Oh! Ja, med bro! Bro! Bro, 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 bro! Vadå! Här är han, stopp på honom! Kom nu! Fan! Här är snacks. Ja, det är akta tjockisen bakom dig. Alltså, han måste spåna upp någonstans sen. Just det. Ja, fan. Nu såklart glömde jag bort att gå ut från Friends. Vad? Gå nu ut från det. Han kan inte ramla eller? Hallå, mate bro. Hit the balls, om man har några. Jag vill levla! Jag har också levlat detta. Vilken level är du nu då? Jag är faktiskt 22 nu, ja. Nu kan jag fan använda Akkon. Ja, jag är 26, ja. Det är det. Jag gav henne vapen, ja. Men hon använder dem fan inte, eller? Jag råkade ju sälja Akon, jag fick mycket pengar. Åh, vänta, det är en tunna här. Lura dit dem. Eller, jag lurar dit dem. Sluta! Ja, lura dig. Vart är den? Vart är tunnan då? Skjut tunnan. Här är han, ja. Skjut! Skjut, skjut, skjut! Vad rolig jag är. Nej, herregud, där får jag bak sen. Jag förlorar ingen HP. Jävlar, hon går ju på henne. Hoppa på han! Just det. Jag träffade henne, annars kommer hon dö. Då måste vi börja om. Nu är jävlar i skogen han snabb, men inte när vi är i stan eller typ paradis eller. Då bara, nu går vi lite lugnt.
Åh, en bil, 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 den går inte så. Men det finns en låda borta. Det kan finnas några rare. Jag följer efter henne. Jag kommer dö. Det är en heavy digel. Nice. Hon springer ju fort som fan. Hon springer hon. Jag är död. Ja, det är samma, det är samma skott i revolvern och det här pistolen, alltså vanlig pistol. Ja. Och den här heavy shot kan jag säga. Digen är ju sämre. En revolver. Snabborna nu då? Ska vi hoppa eller? Vad menar jag? Ska vi hoppa? Jag kan ge dig hoppa. Ja, hur jävla snabb du var då? Ja, nu ska vi fixa pistamina. Springer vi. Ja, du. Mycket saker hände. Oj, för gratis pengar i alla fall, det är saken. Nej, det lär inte jag själv huvud av. Glömde låta gruppen här som låg här. Vad tror du? Det är en liten ö, fan. Klart du... Här är en gubbe. Nej, det är vi inte. Bara, nah. Bara skiter hon, det är skit hon säger. Är det någon som dunkar musiken och säger eller? Det är jag kom in! Jag kom in först! Party party! Vi hittar ett nytt recept ja. Shocking crowbar mod. Heter det? Jag fan 12 000 om jag uppgraderar min. Har du 12 000? Ja, 11 000 kronor. Jag undrar på lite pengar där. Jag vet, fan kör man bort pengar. Uppgradera 2 000 bort. Nej, 9 000 bara. Uppgradera igen. Oh, jävlar mycket det kostar. Uppgradera sista på. Kul, splut, kul. Man måste sälja saker. Det är två stycken som pratar. Den här rekordgrejen och den här. Jaha, så. Here's the story. What do you want, bra? Sure. Och här får vi auto rifle. Den här killen tror jag. Nice. Stod auto eller något, rifle. Tror jag. Jag har ingen bil heller, kan inte åka någonstans. Någon krocka. Värre krock, krock. Sorry man. För efter mig, Niklas. Ja, vänta då. Vad tror du är in? Ah, fan, jag missade trappen. Försökte du hoppa dit, eller? Nej, jag missade när jag skulle springa upp på trappen. Fan, jag skulle springa på en massa hustak för. Kör upp dit. Oh, en bro. Balla. Alltså vila. Gör såhär när du vilar, du duckar när du vilar typ. Det går snabbare tror jag. Jag tror det går snabbare, jag vet inte. Det är nog det här fram. Smart också. Luck, motherfucker!